Hej hej! Välkommen att följa med mig på Bohusleden. Hej hej! Det är en ny landsdel, en ny busshållplats. Vi är på västkusten och det är också en ny led när vi ska gå Bohusleden från Svarteborg. Och det är en hel etapp som man kan köra bil längs. Men det är blommigt. Här är Lundens vaktstuga som användes i 20 år för att skydda Kynnefjäll från att bli förvaringsplats för utbränt kärnbränsle. Och det blev nattkvarter vid underbara vindskyddet vid Entervattnet. Och vindskyddet vid Säveleken ligger också jättefint. Ja, det måste ju vara för att vi är nära Norge som det här kallas fjäll, Kynnefjäll. Men det är i alla fall fint. Här är morgonen efter en oväntat regnig och blåsig kväll med ett tält som visade sig behöva lite omvårdnad. Men nu har de i alla fall kört in det fina vädret och det här är en underbar plats här vid Transtjärn. Ja, det var länge sedan vi såg en ledmarkering och det finns ingen stig. Och ändå ser vi inte inne på det som ska vara omarkerat. Vi får väl se var det här ska sluta. Kynne älv har vi utanför oss i alla fall. Och även nu när vi väljer att följa en grusväg på den omärkta delen av leden så hittar vi en jättefin rastplats här vid Trätjärnen. Ja, här är vindskyddet i Nornäs. Det här är vår tältudde som vi fick ta när det var upptaget i vindskyddet. Förbokat med 3 sovsäckar.
Men vi klagar inte. Vilken dag vi har haft idag. Vi har gått den här omarkerade etappen som är mest väg. Men sen när vi kom in på markeringarna igen, det har ju varit så fint med alla små kärnar och berg och allting. Så alldeles perfekt. Inne på dag 4. Inte ett moln i sikte. Lite annorlunda terräng idag. Mer kupering och en del brukad mark som förstör helhetsintrycket. Och vi är väldigt nära Norge. Och ja, det var lite solstängsvarning ute på de där hyggena. Så nu är vi i skogen igen, det är skönt. Och Norge är så stängt för svenskar så här i coronatider så de har tagit bort det från kartan. Men jag lovar, det finns. Det ligger där borta på andra sidan sjön. Från Älgafallet till Älgefossen. Norge finns. Och vi kör vilodag i en stuga i Vassbotten. Och det gör vi rätt i. Tiago och Pedri. Vandringsdag 5, ytterligare en strålande sån.
Och här skulle jag vilja ha doftfilm. Jag tror att det är odonen som ger den här härliga myrkaraktären. Vindskyddet vid Sandvatten är verkligen värt de 2 extra vandringstimmarna från Allemarken. Fantastiskt fint. Och här ser vi havet för första gången när vi tittar ut över Idefjärden. Ett fint beläget vindskydd på Björnerödspiggen. Utsiktstornet på Björnerödspiggen. Utsikt från Björnerödspiggen. Här borta har vi Halden. Och där någonstans ska vi se Strömstad. Jag ser det. Så har vi kommit till sista natten på vår drygt veckolånga tur på Bohusleden. Vi sover här i vindskyddet i Rogsta med en strålande utsikt över Bohuslän, över Strömstad och nejden. Det har varit fantastiska dagar och jag kan absolut rekommendera Bohusleden och det enda jag känner till då, de nordligaste etapperna av den. Så prova det, det är mitt tips. Efter en vecka i vildmarken så bjuds vi på det här och 4 pluttar 4G. Så då har vi nått slutet på Bohusleden och slutet på den här veckans fantastiska vandring. Tack ska ni ha och på återseende. Hej hej!